Lektion 1. Årstider av förändring. Hej Anna, jag kan redan känna sommarens slut. Jag vet. Det är galet hur snabbt årstiderna förändras. Sommaren följs av höst, eller höst som vissa kallar det. Exakt. Har du någon favoritsäsong? Jag tror att hösten är min favorit. Färgerna är så vackra. Jag håller med. Bladen på träden byter färg och skapar en fantastisk utsikt. Ja, jag älskar att se röda, orange och gula överallt. Det är som om naturen målar ett mästerverk. Tycker du om några aktiviteter under hösten? Absolut. Jag tycker om att gå på promenader för att beundra landskapet. Det låter härligt. Jag älskar också att besöka pumpalappar under den här säsongen. Åh, det är kul. Skarvar du pumpor också? Ja, jag älskar att göra skrämmande ansikten på dem till Halloween. Halloween är en så rolig semester. Har du några kostymidder i år? Jag funderar på att vara en häxa. Det är klassiskt men alltid kul. Trevligt val. Jag kan gå som ett spöke. Enkelt men effektivt. Spöken är fantastiska. Och hur är det med mat? Gillar du höstgodis? Jag älskar pumpakrydda allt. Det är som en varm kram i en kopp. Samma här. Och äppelcider är en annan favorit hos mig. Hösten är definitivt en säsong full av mysiga smaker. Absolut. Det är en underbar tid att njuta av naturen och fira traditioner. Jag kan inte vänta med att få uppleva all höstens skönhet och nöje igen. Lektion 2. Myter och legender. Hej Anna, jag läste just en fascinerande myt om en ung smed. Det låter spännande. Vad handlar historien om? Det handlar om en pojke som var så oskyldig att gudarna skulle skydda honom. Det är intressant. Hur fungerade skyddet? De sa att hans hand inte skulle brännas eller blåsas av järnet han arbetade med. Wow, det är fantastiskt. Så, han kunde smida utan smärta. Exakt. Han skapade vackra vapen och verktyg utan någon skada. Det måste ha gjort honom väldigt speciell bland de andra smederna. Ja, han beundrades för sin skicklighet och de välsignelser han fick. Hade historien några utmaningar han var tvungen att möta? Definitivt. Så småningom stod han inför ett karaktärstest från gudarna. Vilken typ av test? Han var tvungen att bevisa sin ödmjukhet och vänlighet trots sina gåvor. Det är en värdefull lektion. Lyckades han? Det gjorde han. Hans goda hjärta lyste igenom, och gudarna belönade honom. Vilken vacker historia. Det påminner oss om att talang kommer med ansvar. Exakt. Myter lär oss ofta viktiga livslektioner. Har du en favoritmyt eller legend?
Jag älskar berättelsen om Herkules. Hans styrka och prövningar är legendariska. Herkules är en klassiker. Hjältar i myter inspirerar oss alltid. Det gör de verkligen. Berättelser som dessa håller vår fantasi vid liv. Lektion 3. Politiska perspektiv. Hej Anna, jag läste om de nya policyförändringarna på jobbet. Och verkligen. Vad tycker du om dem? Jag tror att politiken kommer att ta itu med många av våra bekymmer, särskilt när det gäller leveranser. Det låter lovande. Vilka specifika frågor riktar de sig till? Främst se till att vi har det vi behöver för att göra våra jobb effektivt. Det är avgörande. Har du upplevt någon leveransbrist nyligen? Ja, vi har haft förseningar med vår utrustning, vilket gör det svårt att hålla det ad linnes. Jag kan föreställa mig. Hur har det påverkat teamets produktivitet? Det bromsade oss definitivt, men vi har hittat kreativa sätt att anpassa oss. Det är fantastiskt att höra. Anpassningsförmåga är nyckeln i sådana situationer. Exakt! Men jag hoppas att den nya politiken kommer att förbättra saker avsevärt. Tror du att det också kommer att öka teammoralen? Jag tror det. När resurser finns tillgängliga känner alla sig mer motiverade. Det är vettigt. Ett välstött team är ofta ett lyckligt team. Absolut. Jag är nyfiken på hur snabbt förändringarna kommer att genomföras. Jag också. Det är alltid spännande att se hur nya policyer kan forma arbetsmiljön. Definitivt. Jag hoppas att det leder till effektivare arbetsflöden för alla. Håller tummarna. Det är alltid bra när ledningen lyssnar på medarbetarnas behov. Ja, kommunikation är avgörande för en blomstrande arbetsplats. Lektion 4. Effektiva möten. Hej Anna, jag har läst om effektiva mötesstrategier. Åh, det låter intressant. Vad har du lärt dig? Jag fann att detta regelbundet kan göras med upp till 6 personer. Det är en bra storlek. Varför tror du att 6 är det perfekta numret? Det gör det möjligt för alla att dela sina tankar utan att det blir för kaotiskt. Exakt. Större grupper kan göra det svårt att se till att alla deltar. Rätt! Jag lärde mig också att mindre grupper är mycket användbara för affärsdiskussioner. Ja, de kan främja bättre kommunikation och samarbete. Plus, olika människor kan ge unika perspektiv till bordet. Absolut. Olika synpunkter leder ofta till mer innovativa lösningar. Har du någonsin varit på ett möte som var för stort? Ja, det kändes som att hälften av tiden spenderades på att få alla hörda. Det kan vara frustrerande. Vad tycker du är det bästa sättet att hantera det? Jag anser att det är viktigt att fastställa en tydlig dagordning före mötet.
Bra idé. Det håller diskussionen fokuserad och på rätt spår. Att låta varje person tala kan också hjälpa alla att känna sig värderade. Jag håller med. Det är viktigt att skapa en inkluderande miljö. Tror du att tekniken kan hjälpa till med detta? Definitivt. Verktyg som videokonferenser kan ansluta fjärrgruppsmedlemmar effektivt. Ja, och de kan spela in diskussioner för dem som inte kunde delta. Exakt. På så sätt förblir alla informerade och engagerade. Lektion 5. Väsentligheter för strandsemester. Hej Anna! Jag är så upphetsad över vår strandsemester. Jag också. Har du hittat allt du behöver för resan? Nästan. Jag plockade upp några trendiga strandkläder som jag inte kan vänta med att visa upp. Det är fantastiskt. Vilken typ av stilar valde du? Jag fick en ljus, färgstark baddräkt och en snygg teckning. Låter perfekt för stranden. Jag planerar att skaffa några nya solglasögon. Bra idé! Solglasögon är ett måste för att skydda dina ögon från solen. Exakt. Dessutom lägger de till en rolig touch till alla kläder. Jag håller med. Har du med dig några tillbehör? Ja, jag hittade en söt strandhatt för att hålla solen borta från mitt ansikte. Det är smart. En bra hatt kan göra stor skillnad. Har du en strandväska redo? Det gör jag. Den är tillräckligt stor för att passa handdukar, solskyddsmedel och snacks. Snacks är viktiga. Vad ska du packa? Jag tänker på färsk frukt och några granolabarer. Hälsosamma snacks är bra för en dag på stranden. Absolut. Och jag ska ta med en bra bok för lite avkopplande läsning. Det låter underbart. Jag älskar att läsa vid havets vågor. Jag också. Vi kommer att vara redo för vår strandsemester med våra trendiga fynd. Lektion 6. Klassrumsdynamik. Hej Anna! Har du lagt märke till hur bullrigt det blir i vårt klassrum ibland? Ja, det kan vara ganska högt. Särskilt när alla pratar på en gång. Exakt! Det är som att mina öron börjar ringa när det händer. Jag förstår vad du menar. Det kan vara svårt att fokusera på lärarens instruktioner. Vårt klassrum är fullt av skrivbord, vilket gör att det känns ännu mer trångt. Rätt. Och med många elever i vår klass kan det snabbt bli kaotiskt. Tror du att mindre klasser skulle hjälpa till med bullret? Definitivt. En mindre grupp skulle möjliggöra bättre kommunikation. Dessutom kan läraren ägna mer uppmärksamhet åt varje elev. Exakt. På så sätt kunde vi ställa frågor utan att känna oss rusade. Har du någonsin haft en klass som var precis rätt storlek? Ja, min senaste konstklass hade bara 10 elever, och det var så engagerande.
Det låter fantastiskt. Alla kan dela med sig av sina idéer fritt. Ja, och vi hade mer tid för feedback på våra projekt. Jag tycker det är viktigt för lärande. Hur tycker du om grupparbetet? Jag gillar det, men det kan också vara bullrigt om alla försöker prata på en gång. Det är sant. Det handlar om att hitta en balans mellan samarbete och fokus. Håller med. Kanske kan vi föreslå några förändringar för vår lärare. Det är en bra idé. Att förbättra vår klassrumsmiljö skulle gynna alla. Lektion 7. Kulinariska äventyr. Hej Anna, har du upptäckt några nya restauranger här nyligen? Hej John. Ja, jag hittade ett specifikt yogaprogram som erbjuder hälsosamma måltidsalternativ också. Det låter intressant. Är de fokuserade på vegetariska eller veganska rätter? De har en variation. Vissa måltider är vegetariska, medan andra är veganska och glutenfria. Jag älskar när restauranger tillgodoser olika kostbehov. Vilken är din favoriträtt därifrån? Jag provade en quinoa-sallad med rostade grönsaker, och det var utsökt. Så fräsch och mättande. Det låter fantastiskt. Jag letar alltid efter hälsosamma måltidssidor. Har de några smoothies? Ja, de erbjuder en rad smoothies fyllda med frukt och supermat. Bärblandningen är min favorit. Jag älskar bärsmoothies. Finns det några andra ställen du rekommenderar? Det finns en ny thailändsk plats som just öppnat. Jag hörde att deras pad thai är otroligt. Jag har velat prova äkta thailändsk mat. Vad sägs om dessertalternativ? De har en kokosnötklibbig grisdessert som låter härlig. Jag älskar kokosnöt. Det låter som ett måste-försök. Tycker du att vi borde kolla in det tillsammans? Absolut. Det är alltid fantastiskt att upptäcka nya ställen att äta här med en vän. Jag håller med. Att utforska det lokala köket är ett så roligt äventyr. Låt oss planera en dag att gå. Lektion 8. Zoomemoris. Hej Anna, jag kommer ihåg att besöka djurparken när jag var liten. Det låter kul. Har du något favoritdjur att se? Jag har alltid tyckt om att titta på elefanter. De verkade så milda och kloka. Elefanter är fantastiska. Jag älskade lejonen. Deras vrål var så mäktiga. Det är sant. Jag har alltid varit fascinerad av hur stora de är. Besöker du djurparken ofta? Inte riktigt. Min familj bodde långt, så vi åkte bara ett par gånger om året. Samma här. Det kändes speciellt varje gång vi åkte. Kommer du ihåg något specifikt besök? Ja, en gång fick jag mata en giraff. Tungan var så lång. Det är en så cool upplevelse. Jag har alltid velat mata en också. Det var oförglömligt. Vad sägs om dig?
Några minnesvärda stunder. Jag minns en dag när en apa försökte stjäla min hatt. Det var roligt. Apor kan vara så busiga. De verkar alltid hålla på med något. Ja, de fick mig att skratta. Har du någonsin tagit några bilder på djurparken? Massor. Jag älskar att titta tillbaka på dessa bilder. De väcker så många minnen tillbaka. Måste gräva upp mina gamla bilder också. Det skulle vara kul att minnas tillsammans. Definitivt. Kanske kan vi planera en resa till djurparken en dag och skapa nya minnen. Det låter som en perfekt idé. Jag skulle gärna uppleva det igen. Lektion 9. Monarker runt om i världen. Hej Anna! Jag läste om hur de flesta länder inte längre har kungar och drottningar. Det är sant. Det är fascinerande hur många länder som har gått över till andra regeringsformer. Ja, vissa länder har dock förblivit konstitutionella monarkier. Exakt. Länder som Storbritannien och Japan har fortfarande kejsare och monarker. Jag tycker att de kungliga traditionerna i dessa länder är riktigt intressanta. Jag också. Ceremonierna och händelserna är genomsyrade av historia. Har du någonsin sett en kunglig händelse, som ett bröllop eller en kröning? Ja, jag såg prins Harry och Megans bröllop. Det var fantastiskt. Det var en vacker händelse. Musiken, kläderna, allt var så elegant. Absolut. Och det väckte så mycket spänning till människor runt om i världen. Det är intressant hur kungligheter fortfarande kan fånga allmänhetens uppmärksamhet idag. Definitivt. Tror du att en monarki hjälper till med nationell identitet? Jag tror att det gör det. Det kopplar människor till en gemensam historia och kultur. Det är en bra poäng. Vissa människor känner sig stolta över sitt kungliga arv. Rätt! Men det finns också debatter om huruvida monarkier är föråldrade. Det är sant. Vissa hävdar att valda tjänstemän borde vara de enda ledarna. Det är en komplex fråga. Vad tycker du om monarkier i modern tid? Jag tror att de kan samexistera med demokrati, så länge de inte har för mycket makt. Det är vettigt. En balans är viktig för ett hälsosamt samhälle. Lektion 10. Naturens omfamning. Hej Anna, jag har tänkt på hur mycket jag älskar att bo på denna perfekta plats. Det låter underbart. Vad tycker du mest om det? Jag lever av skönheten som omger mig. Det inspirerar mig varje dag. Naturen kan vara så upplyftande. Tillbringar du mycket tid utomhus? Absolut. Jag går på stigar som leder mig till hisnande vyer. Det låter fantastiskt. Vilken typ av spår utforskar du? Det finns skogsstigar med höga träd och öppna fält fulla av vilda blommor.
Jag kan föreställa mig hur fredligt det måste vara. Tar du bilder? Ja, jag älskar att fånga landskapet. Varje säsong ger något nytt. Det är en bra idé. Vilken är din favoritsäsong att vandra? Jag tror att hösten är min favorit. Färgerna är levande och magiska. Jag håller med. Den skarpa luften och de färgglada bladen får allt att kännas levande. Exakt. Det är en perfekt tid att reflektera och uppskatta naturen. Har du någonsin sett vilda djur på dina promenader? Ja, jag har sett rådjur, kaniner och till och med några hökar. Det är spännande. Det måste vara en fantastisk upplevelse. Naturen är full av överraskningar. Det är det verkligen. Jag känner mig så kopplad till världen omkring mig när jag är ute. Jag förstår. Att spendera tid i naturen kan vara så föringrande. Definitivt. Det påminner mig om att sakta ner och njuta av de enkla sakerna. Lektion 11. Navigera i vatten. Hej Anna, jag lärde mig en ny term relaterad till vatten häromdagen. Åh, verkligen. Vad är det? Det kallas navigerbart vatten. Den beskriver vatten som är tillräckligt djupt för att navigera säkert. Det är intressant. Så det är viktigt för båtar och fartyg, eller hur? Exakt. Om vattnet inte är navigerbart kan fartyg fastna eller skadas. Har du någonsin varit på en båt? Ja, jag åkte på en liten flodbåt en gång och det var mycket roligt. Det låter spännande. Såg du några intressanta sevärdheter längs floden? Det gjorde vi. Det fanns vackra träd och till och med lite vilda djur. Jag älskar att vara i naturen. Det måste ha varit lugnt på vattnet. Det var det verkligen. Det mjuka ljudet av vattnet var så avslappnande. Kommer du ihåg några specifika ögonblick från den resan? Ja, vi såg en familj av ankor simma bredvid oss. Så sött. Naturen har alltid de små överraskningarna. Absolut. Jag lärde mig att förståelse för farbara vatten är viktigt för säkerheten. Definitivt. Det är fascinerande hur geografi påverkar vår verksamhet. Det är det. Att veta om vattendjup kan hjälpa till att planera aktiviteter som fiske eller båtliv. Det är en bra poäng. Det är viktigt att respektera naturen samtidigt som man njuter av den. Jag kunde inte hålla med mer. Att vara informerad gör våra upplevelser ännu bättre. Lektion 12. Londonbound. Hej Anna! Gissa vad? Jag åker till London nästa vecka. Verkligen. Det är spännande. Vad sägs om dig? Jag ska också till London. Vilken slump! Det verkar som om vi båda är på samma äventyr. Vad planerar du att se?
Jag vill besöka British Museum och se de historiska artefakterna. Bra val. Jag har hört att den har en otrolig samling. Ja, jag är särskilt intresserad av Rosetta Stone. Vad sägs om dig? Jag vill utforska Buckingham Palace och kanske se Changning of the Guard. Det låter som en rolig upplevelse. Har du varit i London förut? Nej, det här blir min första gång. Jag kan inte vänta med att se allt. Samma här. Jag har hört att gatorna är fulla av levande kultur. Definitivt. Jag ser också fram emot att prova lite traditionell brittisk mat. Jag också. Fish and chips är ett måste. Vad sägs om afternoon-tea? Det låter så härligt. Jag håller med. Jag skulle gärna njuta av några bakverk medan jag smuttar på te. Perfekt. Vi bör planera att besöka några lokala marknader också. Det är en bra idé. De har ofta unika hantverk och livsmedel. Ja, jag älskar att hitta speciella souvenirer för att komma ihåg resan. Absolut. Det blir ett äventyr att minnas för oss båda. Lektion 13. Att ta sig runt. Hej Anna, vet du hur du kommer till konstgalleriet? Ja, det gör jag. Det är inte så långt härifrån. Verkligen. Jag tänkte att det kunde bli en lång promenad. Nej, det är lite långt, men du kan ta en buss eller taxi för att komma dit lätt. Det låter bekvämt. Hur ofta kör bussarna? De körs var 15 minut, så du behöver inte vänta länge. Perfekt. Tycker du att det är värt ett besök? Absolut. Utställningarna är fantastiska och förändras alltid. Jag älskar samtida konst. Finns det några specifika artister som presenteras? Ja, de har verk från lokala och internationella konstnärer. Det är spännande. Jag skulle gärna vilja se några unika bitar. Du kommer definitivt att hitta något som fångar ditt öga. Hur länge tycker du att jag ska spendera där? Jag skulle rekommendera minst 2 timmar för att verkligen njuta av utställningarna. Jättebra. Jag ska se till att avsätta tillräckligt med tid. Och glöm inte att kolla in presentbutiken. De har några coola föremål. Fantastiskt! Jag älskar att hitta unika souvenirer. Jag också. Det är ett bra sätt att komma ihåg ditt besök. Tack för tipsen. Anna, jag kan inte vänta med att gå. Lektion 14. Utforska nya platser. Hej Anna, jag hörde talas om en ny marknad som öppnade centrum. Och verkligen. Låter som en rolig plats att utforska. Ja, jag har hört att det kommer att ha lokalt hantverk och utsökt mat. Jag älskar sådana marknader. De har en så livlig atmosfär. Exakt!
Dessutom är det ett bra sätt att stödja lokala artister och leverantörer. Jag uppskattar alla förslag du har gett mig om platser att besöka. Jag är glad att höra det. Det finns så mycket att upptäcka i vår stad. Har du några specifika leverantörer du är glad att se? Jag ser verkligen fram emot matboden. Jag har hört bra saker om tacos. Tacos låter fantastiskt. Jag hoppas att de har några unika smaker. Jag har hört att de kommer att ha kryddig mango och chipotle-kyckling. Det låter gott. Jag kommer definitivt att prova dem också. Vi borde gå tillsammans och göra en dag av det. Det är en fantastisk idé. Vi kan utforska marknaden och äta lunch. Och kanske hitta några coola handgjorda presenter till våra vänner. Ja, jag älskar unika gåvor som berättar en historia. Det kommer att bli ett roligt äventyr. Jag kan inte vänta med att kolla in det med dig. Lektion 15. Shoppingstress. Hej Anna! Har du någonsin känt dig stressad när du handlar? Åh ja, absolut. Ibland kan det vara riktigt överväldigande. Jag förstår vad du menar. Det är irriterande när butikerna är för trånga. Definitivt. Det kan göra shopping stressande för alla inblandade. Och när människor tränger förbi varandra känns det kaotiskt. Exakt. Jag föredrar att shoppa under tystare tider om jag kan. Det är en smart idé. Vilken är din favorittid att shoppa? Tidigt på morgonen eller sent på kvällen brukar fungera bäst för mig. Jag håller med. Dessutom får du mer uppmärksamhet från personalen på det sättet. Det är sant. Det är skönt att ha någon som hjälper dig utan att känna dig rusad. Har du någonsin haft en shoppingupplevelse som visade sig vara kul? Ja, jag var på en pop-up-marknad förra månaden och det var så livligt. Det låter spännande. Vad tyckte du mest om det? Stämningen var fantastisk och jag hittade några unika handgjorda föremål. Jag älskar att upptäcka unika saker. Köpte du något speciellt? Ja, jag köpte en vacker handmålad mugg. Det är min favorit nu. Det är fantastiskt. Jag tror att unika föremål gör shopping värt. Absolut. Det handlar om upplevelsen och fynden. Låt oss planera att kolla in några lokala marknader tillsammans snart. Prenumerera, gilla och dela vår kanal. Ditt stöd hjälper oss att skapa mer bra innehåll. Tack!